var ju superschysst. Hej Nils. Hej Chrissy. Ny klänning? Nej, den här gamla trasan. Jag har haft den i meter. Lustigt, jag har aldrig sett den förut. Jo, det tror jag nog att du har. Mamma åkte för att träffa pappa. Och hon har lämnat mat åt oss. Vill du stanna och käka lite? Ja, tack, men jag kan inte. Nej, vadå då? Ska du på en dejt eller? Chrissy, vad är inte du med att göra? Jag spelar på klubben ikväll. Okej, men jag kanske kommer förbi en sväng då. Ingen vidare bra kväll. Jag kör bara ett sätt. Bra jobbat. Tack Nils. Ja, var en snäll flicka nu. Men det är väl inget kul? Ja, jag hittar ut själv. Måste du göra sådär eller? Vad? Stöta på Nils. Det är ju pinsamt, fattar du inte det? Han verkar inte ha något emot det. Han kanske bara artig. Eller så du kanske en liten kille som inte fattar någonting. Oj, någon är visst på dåligt humör. Nej, jag är faktiskt på jättebra humör. Vill du veta varför? Jag vet inte. Jag tänker berätta i alla fall. Gissa vart jag ska någonstans. Nej, jag har ingen aning faktiskt. Jag ska till med min pappa. Häftigt va?